Ja, man har inget så fikarum eller någonting. Ja, kan visst, inte gå dit och vi går kolla, och titta, då? Kolla. Så att jag inte så här går vilse när jag ska börja eller någonting. Nu ska vi se, kom här gudet. Mm. Vars, gud, det är långa dörrar. Ja, det är högt. Har du aldrig tänkt på att skaffa dig typ så här något artistnamn? Nej, det har jag inte gjort. Så här, det skulle vara skitcoolt om du typ kallar dig för så här Gurra P. Eller du, så här, bara mannen skulle du kunna kalla dig. Och så nu, alla bara, hallå mannen. Det här mannen. Är ju ingen dålig idé. Nej, jag vet. Och så kunde de bara, hallå mannen. Och du bara, hallå folket. Och jag tar på lippna. ja, kanske inte så bra ändå, va? Tror du det? Jo, det skulle jag. Här har jag fikarummet. Pentry, ja, precis. Åh, gud, vad fint! Ja, häftigt, va? Ja. Här så kan du få lite mineralvatten. Titta här borta. Här. Det är skittråkigt, men vet du, ett så här bra tips. Om man har så här föräldrar som bara köper så här skittråkigt mineralvatten, då kan man hälla upp det och så kan man så här hälla i saft. Då blir det som egen läsk. Tänk om vi har saft här. Ska vi testa? Ja, hör ni det? Här. Får du ta vad du vill ur skåpen? Ja. Får du? Här har vi i alla fall lite juice. Ja, gud vad bra, då kan vi göra egen drink. Om jag häller i det gula får du hälla i det andra så att det blir rätt styrka på den. Exakt, stopp. Juice och vatten. Gott. Gud vad gott det blev. Ja. Ska jag fortsätta med? Det tycker jag. Det var någonting nytt. Grynes blandning kan vi kalla det för. Grynes bästa. Exakt. Men du har ingen fikabröd. Här. Har du någon så här favorit efter det? Glass. Glass. Vilken sort? Jordgubbsglass. Med lite grädde. Okay. Det är gott. Nej, men choklad tycker jag bäst. Fast jag tycker mest om chokladbollar. Det är min bästa maträtt. Bakar du dem själv? Ja. Vad är för favoritrecept? Man har så här, 100 gram smör, 3 deciliter havregryn, 1 deciliter socker. Nej, 3 deciliter socker, 1 deciliter havregryn, 4 matskärar kakao och sen så har man i vaniljsocker och lite kaffe och så lite salt och så rör man ihop det. Så. Och sen geggar du till bollarna. Precis. Lägger du dem i kylskåpet sen. Mm. Och sen så kan man ju bjuda på en sån boll till någon man tycker om. Exakt! Det brukar jag göra. Ibland brukar jag bara göra en stor istället för flera en små. En enda stor. Blir det inte det ganska mycket? Nej, men då kan man faktiskt ställa med sig till sina kompisar. Ja, just det. Man sitter och käkar på samma boll. Exakt. Kanske man ska testa med på regeringen. Ska man verkligen ha havregryn i? Ja, det ska man. Har inte du havregryn i dina chokladbollar? Nej, jag tycker det blir så vasst och konstigt. Mm-hmm. Fast det är bra för det är typ så här fibrer och så. Så det är så här lite nyttigt. Kom ihåg en sak. Frukt är inte godis. Exakt! Det är så himla smart, Göran! Exakt. Och jag med. Jag skulle kunna bli statsminister typ imorgon. Det är så här, jag har så här skitmånga fans. Det är liksom så här, jag har typ flera miljoner tittare så här i Sverige. Ja, och då så här, har jag mejlat och så har jag sagt så här att jag kanske skulle få träffa dig. Och då har de skickat frågor till mig. De bara, du när du träffar Göran så är det några saker som vi vill ha reda på. Ja, hej Grynet, jag har en fråga till Göran Persson. Jag undrar vad staten gör med alla pengar som staten får när folk får böter. Katarina, 14 år från Eslöv. De pengarna använder vi för den verksamhet vi har i staten. Och det kan vara allt ifrån att vi betalar pengar till kommunerna så att de kan betala för så bra skolmat som möjligt. Så att det kan mycket väl vara så att en parkeringsavgift i en kommun letar sig hela vägen ut och sen kommer den tillbaka igen. Fast som statsbidrag så används den för skolmat. Mm-hmm. Okej, okay, har jag en fråga? Sista fråga här. Ja, det är från Dogge som så här sjunger Latin Kings. Han undrar så här. Honom har jag också träffat. Ja, jag vet. Det är det som är frågan. Du, fråga Göran om man kommer ihåg hur man gör albetecknet. Nej, men vänta. Det var någonting... Han gjorde någonting med fingrarna. Nej, jag kommer inte ihåg det. Så här. Så, jag höll på att göra så, men det blir liksom... Ser du, det är så, Alby. Ja, så var det, just det. Har du varit i Alby? Ja, jag har varit. Jag har inte varit där än, men jag ska åka dit någon gång. Det måste man lära sig där. Albyteckning. Hej, Dogge. Hej, Dogge. Kör hårt. Ta ingen skit, Dogge. Frukt är inte godis, Dogge. Exakt. Och man blir kär i vem man vill, Dogge. Helt sjukt bra. Okej, men du ska få en present. Passar mig precis. Kolla! Grynet, ta ingen skittröja. Den där kan du ha så här, när du sitter i regeringen och bestämmer grejer. Den ska jag ha på mig när jag träffar de andra. Tack för att jag fick komma hit i Rosenbad. Nu kör vi. Tryck.